Jag heter Hanna och jobbar här på Coffees. Coffees är ett café som jobbar med högkvalitativa produkter. Vi använder lite olika typer av bönor från jordens alla hörn. Det godaste kaffet får du genom att veta vilken typ av bönor det är du brygger. Att brygga dem på bästa möjliga sätt. Det är en väldigt god smak. Jag känner att det är ett gott kaffe och bra hantverk.